Vi har ju pratat mycket engelska hittills, men vi hittade tag i Auto Verdi. Och de är ju som sagt från Sverige. Och vi hittade faktiskt inte mindre än Stefan Verdi, han själv. Hej Stefan! Hej! Hur är läget? Bara bra, kul att se er här, lite mer svenska. Ja, precis. Ja, men lite framgångsrika företag. Ja. Du har ju tagit med dig ganska bred skara av de produkterna som du säljer. Och tillverkar. Och tillverkar framförallt. Både säljer och tillverkar. Ja, både säljer och tillverkar. Vi tillverkar och säljer. Vi tillverkar merparten av allting i våra egna verkstäder. Ja. Vi har ju fått erfara detta, för jag tror att Peter Björk var väl och tittade, hälsade ja, på oss er på YouTube. Det stämmer bra. Det hade varit häftigt att komma upp och titta hos er faktiskt. Ja. Som vi ser här på bordet, våra tittare är ganska familjära med racegrejer. Vi tittar ju på massa torrsumspumpar och så vidare. Är det det enda du gör? Nej, vi tillverkar vevstakar och oljepumpar. Ja. Vi gör dock ingen reklam för vevstakar här, för att vi har för mycket jobb där. Ja. Vi kan inte ta emot mer jobb. Så att vi vill inte signalera fel till kunder och göra mer reklam. Pumpar har vi fortfarande lite kapacitet att växa. Ja. Så att det är där vi satsar främst på att växa just nu. Sen, ja. Verdi-pumpen, den har man ju hört talas om. Ja. Ska man ha en torrsumspump, alla säger du ska ha en Verdi. Ja. Och då, jag vet ju vissa egenskaper med det, med sugstegen är ju lite annorlunda mot en vanlig kugghjulssugsteg. Ja. Men förklara lite av fördelarna för de andra grabbarna som vill titta på det här. Vad är en Verdi-pump? Vad är det som skiljer en Verdi-pump från en... Från en annan, typ Peterson eller andra, typ till exempel NASCAR-pumpar som vi har kört med innan. Köpt från grus, Invasand, om du vet vad det är. Där har vi köpt mycket pumpar. Men... Jo, vad heter det? Våra pumpar bygger på en princip, rotsprincipen. Det här är lobrotorpumpar. De pumpar stor mängd gas och även vätska. Och de här ser väldigt roliga ut. De är blå. Det är aluminium i grunden som är anodiserad. Sen är det påsprutat ett lager teflon som man bränner i en ugn. Och det är för att få ett slitskikt så det tätar bättre. Och de här, i och med att det suger så stor volym, även gas, så tar den med sig mycket vevhuskompression. Så du får en negativ vevhuskompression. Du får alltså ett minus, ett vakuum i vevhuset. Vilket gör att motorn går med mindre friktion. Du har inga gaser som pumpas mellan cylindrarna. Under sig. Det är som en fläkt som går när kolvarna går upp och ner. Och det här pumpar undan det så det blir ett vakuum. Du får ett visst undertryck. Ungefär en halv bars undertryck. Upp till 0,8 bar. Och det gör att du tjänar lite effekt. På en NASCAR-motor så pratar vi om en motor som lämnar 750 hästkrafter, så pratar vi ungefär om 8 hästkrafter. Ja. En fyrcylindrig motor kanske vi pratar 2-3 hästkrafter. Och hela våran pump bygger på gediget material, otrolig precision. Det här är tryckpumpen, den som trycker in i motorn. Det är härdad och slipad, precis som en växellådskugghjul. Och den har knappt ett spel bakåt, de är nästan nollspel. Och sen är de coatade med en coating. Mm. Och det är för att de här kuggarna tajmar så att de här fungerar. Ja, så det här två funktionerna, den både pumpar och så tajmar den bakåt. Ja, det är där. Och axlarna är av mycket högkvalitativt verktygsstål. Kugghjulen är då kugghjulsmaterial som man har i en växellåda på en bil. Det är samma material, samma härdningar, samma slipprocesser med yttersta precision. Det är unikt annars, för att annars är de ju... Det är bronskuggar och mjukstål som slits ut snabbt. Va? De här kuggarna överlever pumpen många gånger ofta. Ja, de är så bra. Sen, våran pump har mindre antal detaljer. Vi maskinerar ut i pumpen, så gör vi färdigt anslutningar och allting. Det. Så det blir ett mindre antal detaljer. Det är mindre antal detaljer som kan skaka loss, vibrera loss och gå sönder. Mm. Vi har vunnit enorma framgångar i Amerika redan för 25 år sedan på grund av våra konstruktioner som är väldigt speciella. Det är krävande att tillverka den, men slutresultatet är otroligt unikt och mycket och med en extrem precision. Ja. Men när du säger ju det ger ungefär kanske 8 hästar på en NASCAR-motor. Ja. Men egentligen om man tänker så här, om du har en turboladdad motor och du får massa blow-by. Ja. Och så blir det ju lite kedjereaktion där och så blir det notätare. Ja. Så i det fallet så är det ännu mer effekt faktiskt. Absolut, eller hur? Så är det. Så. Ja, absolut. Så men rent rakt så som du säger så kanske det är 8, men i ett sånt fall kan det ju handla om
30-40 hästar i ett sånt fall. Ja, det kan bli många plusgrejer. Och det kan ju bli plus också på att maskinen håller ihop. Ja, ja. Men det är också ett fantastiskt verktyg också. En ganska dyr investering för att få en motor att inte fukta sig in i helvete. Den går inåt istället för att fukta utåt. Ja, visst. Så är det. Ja. Nej, vi säljer i hela världen. Vi har ju Amerika som en jättestor marknad. Vi har fått en väldigt stor marknad i Sydamerika de sista 3-4 åren. De har enklare former av NASCAR racing där nere med en rak 6 motor. Och alla team har i princip nu bytt ut i våra pumpar. Vi skickar varannan månad pumpar dit. Så det har blivit en väldigt bredd på vår försäljning de sista. Man kan säga efter coronan så har bredden ökat enormt. Jo, men det är ju det man har hört. Ja. Ska man ha en torrsumpen så är det så är det värde. Det är där man får undertryck i motorn. Ja. Så är det. Men hade väl någon sån här... Vi har olje- och luftseparator också. Ja, det har inte någon med mig här. En sån som slungar ut och... Ja, delar på oljan och luften. Oljeseparator. Fint! Ja, det är fantastiskt. Och framförallt jävligt kul att det har tagit sig nu då, som du sa lite innan där, att det har varit en liten down-period, men nu har det verkligen tagit sig. Ja, efter coronan har det varit explosivt. Men du sa att det finns lite mer möjlighet att expandera på oljepumpsfronten. Ja. Vad är det som gör att du inte kan expandera på vevstagsfrontarna? Vi får inte tag i folk. Där jag håller till så Hitachi söker 4000 man för elektromekaniskt arbete. Och de betalar, det är två skift och allt möjligt, de får mycket högre löner där. Det är vi kan inte konkurrera med det. Vi har dagskift, va? Så det har väldigt svårt med personal på vevstagssidan. Får man tag i personal kanske man också skulle behöva göra mera maskininvesteringar. Och, det känns just nu som att vi vill satsa mer på pumpdelen. Och, vi ökar personal där och vi köper mer maskiner. Vi ser det ändå som mera potentiellt för att få tillbaks pengar också. Ja, men det är ju ändå när dagen är slut så det är det handlar om. Ja. Ja, nej men fasen vad kul. Roligt också att du kunde ta dig tiden och bara gå igenom lite snabbt vad Autoverdi är och vad det står för. Ja, den här kan jag visa. Du har gjort en innovation. Vi har alltid gjort såna här drev tidigare också. Men nu har vi fått tag i en firma som hårdanalyserar de här på djupet. Det är alltid problem med det där hårdanalysering för att man måste beta bort lite material och lägga på lika mycket. Och det är en del, många firmor har haft svårt med det. Och då ändrar det dimension. Men nu har vi hittat ett företag sedan drygt ett halvår tillbaks som kan ta bort lika mycket som de lägger på. Och det här, de här kommer bli otroligt lång livslängd på de här. Så det är en liten senare innovation vi har gjort här för mellan ett halvår och ett år sedan har vi kommit med det där. För när man ser de här som har gått lite, till exempel de här NASCAR-grejerna som blir det är de är ju helt blanka och de börjar tappa formen i kuggarna. Men de blir framförallt ganska platta. Och det är därför de har den här färgen, det blir det när man får en djup hårdanodisering, då får du den här färgen. Och färgen beror också på vilken legering aluminium du har i grunden. Okay. Men det här är hårdanodisering. Fräckt, fränt, häftigt, som vi brukar mycket säga. Vi har satsat väldigt mycket på extremt hög kvalitet. De här dreven, det är en enklare form av hårdanodisering. Inte alls lika bra som den. Och där ser man färgskillnaden. Den blir som funktion av anodiseringstyp så blir de olika färgerna. När de går djupare, då mörknar de. Ja. När du går in på djupet, då blir den... Det har inget om färgval och att det ska fräckt bara Det där kommer från metallen i sig. Det är produkten. Ja, det blir av när du kör processen. Fast av anledning så blir alltid kulören på de vassaste grejerna blir alltid också fräckast på något sätt. Det bara blir så. Ja. Nej, vi jobbar liksom konstant med produktutveckling just på det här med kvalitetssidan. Att slå alla kvalitetsmässigt. Ja, oslagbar kvalitet, det vinner i längden. De kostar en slant, men många, det är som NASCAR och allting säger. Va? Era grejer kan vi alltid åka längst på. Det är aldrig något problem. De har sin serviceintervall, men den är mycket längre än konkurrenternas. Så då säger vi Mandro som säger, du som sitter och tittar hemma. Det är Verdipump som gäller. Fan, ta er annars. Så är det. Stort tack för detta, Stefan. Ja, jättekul att ni kom, grabbar. Väldigt uppskattat. Tack ska du ha. Och kameramän ska också vara med. Ja, absolut. Det får du inte glömma. David också. Jag skäl tillbaka micken. Ja, absolut. Du hade belämrat dig med den. I've tried to take